Hej och välkomna till det första avsnittet av Inspirerad Agility. Äntligen är vi igång. Det här blir en programserie där jag hämtar innehåll från de böcker som jag skrivit om agility-träning. Jag heter Michaela Holegård och i det första avsnittet så kommer ni få se det här. Vi ska prata starter. Ett moment som kräver mer träning än vad många kanske vill tro. För det är ju faktiskt så här att även om hunden har förståelse för sitt stanna så är det nog helt annat att sitta still när man har en hel agilitybana framför näsan. Jag kommer nu att ge tips på de övningar som jag tycker är bra när det kommer till momentet starter. Och det är ju faktiskt så att alla hundar är olika. Vissa hundar behöver få en bättre explosivitet i starten och ge hjärnet från början. Medan andra hundar behöver bättre förståelse för själva stannamomentet. Och för mig så handlar startträning om tre saker. Förståelse för att stanna. Förståelse för sitt släppkommando, det vill säga när man inte behöver stanna längre. Och att ge allt från början. Och jag vill alltid jobba med trygghet för momentet. Ni som har läst mina böcker vet att jag ofta nämner det här med kommunikation, attityd och trygghet i agility-träningen. Och det här är inom segmentet trygghet. Att hunden ska ha förståelse för vad som förväntas av den i den här situationen. Och i det här fallet, vad betyder mitt stanna-kommando? Jo, att stanna kvar tills jag hör något annat. Och i det här steget av träning så handlar det om att bygga på stadga. Hunden ska sitta still tills den får ett kommando att röra på sig. Blir det tokigt? Går vi bara tillbaka och gör om. Ett tips är att ha målbilden framför dig när du tränar. Hur ser det här momentet ut på tävling? För det här hjälper dig att inte fuska med kriterierna. För så fort du släpper en tass fram, två tassar, så är det lätt att få en hund som kryper. Så var noga med kriterierna redan i början av träningen. Jag tycker om att leka agility. Och för mig ska allting vara spännande och roligt. Och ett sätt att komma till det är att variera belöningspunkter. Ni ser att jag ibland belönar hos Bos. Och ibland får han komma och ta belöningen. Och det här är ju steget när jag vill bygga förståelse för släppkommandot. Så jag vill hela tiden variera, göra nya saker. Ibland går jag ifrån honom när jag lämnar positionen. Och ibland springer jag lite lätt. Så variation skapar spänning och intresse från hunden. Framförallt i ett sånt här moment när vi vill göra många repetitioner efter varandra. Och notera även att all den här inledande träningen sker utan ett enda agility-hinder framför näsan. För det är viktigt. För just hinder blir en väldigt stor störning för många hundar. Och det vill vi att det ska vara. De ska ju vilja ta hinder. Men här så tycker jag det är bättre att börja utan den störningen. Så att vi börjar enkelt innan vi kommer till att addera den störningen. Och när vi kommer dit så börja med att backa i de stegen som du redan har gjort. Ni ser här går jag runt hindret och hjälper honom att stanna. Jag säger bra, duktig stanna när han sitter kvar. Och ni ser att jag även här varierar belöningspunkter. Om jag ger släppkommando eller om han får belöning i startpositionen och så vidare. Variation och kreativitet. I all hundträning är det bra att tänka i målbilder. Hundar är associativa och de associerar alltså ett moment med en händelse. Så här försöker jag variera att man ibland får hoppa hindret i starten, ibland får man inte. Bara för att han inte ska ladda för mycket och ha den här jättehöga förväntan. För någonstans vill jag ju ändå att han ska vara lyhörd för vad jag säger att han ska göra. Visst, på tävling så ska de ju alltid hoppa ett hinder i starten. Yes. Men de behöver också vara uppmärksamma på det som jag säger och det jag vill. Inte låsa in sig på det associativa att man alltid ska. Och det är med de här målbilderna i åtanke som jag också vill skapa en positiv association för hundarna när det kommer till momentet starter. Vi ser många exempel på hundar som har en stress i det momentet och även förare som tycker att det är lite jobbigt.
Jag själv undviker ju gärna den här typen av träning som jag försöker visualisera för er nu. Där att man står och retar hunden och nästan lockar den att göra fel i sitt fokus på stadga. I min värld skapar det otrygghet. Jag tycker det är bättre att hjälpa hunden att göra rätt, säga att den är duktig när den sitter och boosta den till rätt beteende genom att jobba så. Att hjälpa hunden att göra rätt och ge förutsättningar. Nästa steg handlar om förståelsen att ge allt. Nu har vi tittat på att stanna och oerhört förståelse för att få gå. Men nu då? Vi vill att hunden ska explodera i starten. Och även här jobbar vi förstås med lek och en positiv association. Målbilden är att hunden liksom ska hänga sig i selen i jakten på att få springa efter sin förare och sin belöning. Och belöningen spelar ingen roll om det är godis eller i det här fallet leksak. Den här övningen går ut på att lära hunden att tävla. Vi tränar med andra ord en attityd. Jajamän, ni som har läst mina böcker känner väl igen orden kommunikation, attityd och trygghet. Här kommer attityden in. Attityden om att vilja ge allt. Något som alla hundar inte har naturligt, men som kan plockas fram genom träning. Och gör det spännande och roligt. Det ska vara häftigt. Undvik kommando som har med stopp och stanna att göra. Här ska hunden vilja kasta sig över sin leksak eller godisbit. Lite klara färdiga gårkänsla helt enkelt. Ni ser att så fort Vega hänger sig i selen och visar tydligt att hon vill fram till leksaken, att då släpper jag. Och vi fortsätter nöta tills en polare avbryter. Okej, så vi bygger alltså målbilden att när jag springer så ska du ge allt för att komma i kapp. Men hundarna som har svårt att få kontakt med i starten, hur gör vi med dem? Jag har nyligen testat att träna med koppel. En metod som bygger på omvänt lockande och där vi jobbar med motsatt målbild till den som jag nyss har beskrivit. Här vill vi lära hunden att passivitet lönar sig. Sitter du avslappnat så får du springa. Kopplet gör att hunden inte kan misslyckas i att fuska sitt stanna-kommando. Och hittills på de hundarna som jag testat så har vi sett väldigt positiva resultat. På tävling så tycker jag att det är tryggt att ha verktyget att kunna lämna hundarna i starten. Det är ofta att man vill ha lite försprång. Men på träning försöker jag alltid variera och många gånger blir det en form av flygande start. Det går att starta hunden vid sidan, antingen stillastående eller med en snurr. Det viktiga är ju att få hunden i rätt linje så att den ser vart den ska. Ett syfte med att starta samtidigt kan också vara att boosta hundens attityd, likt övningen som jag beskrev innan. Att stå jämsides med hunden och till exempel säga kommandot ska du igenom, ska du igenom, ska du hoppa och sedan släppa iväg hunden ger grym energi och attityd. Ibland kan jag uppleva att just sitt stanna-momentet kan döda energin hos en del hundar. Var uppmärksam på hur din hund reagerar och kanske är det så att den inte alltid behöver sitta och stanna inför varje moment på agilityplanen. Det kan ge lite mer energi att faktiskt starta samtidigt och slippa den bromsen. Samma princip av start är perfekt i grundträning av till exempel svängar. Jag samlar Vega och håller handen som en signal för att hon ska stå still. Mitt kroppsspråk är stilla och jag säger hennes kommando för att hoppa och sedan svänga höger. En högersväng helt enkelt. Och man hittar liksom sitt sätt att förstå varandra i hur ett moment fungerar. Och även här så vill jag ha det lekfullt. Jag varierar min position. Jag leker med henne och får henne samtidigt att ta position inför nästa sväng och så vidare. Och jag varierar min rörelse, det vill säga min störning i momentet. När jag rör mig mer är det mer störning och tvärtom. Men hur många av oss tränar egentligen på tävlingslika starter? Brukar du gå in med koppel mot ett hinder, göra er lilla rutin och sen lämna hunden? Den här proceduren behöver förstås också finnas med i träningen ibland för att bygga trygghet hos hunden. Och även dig själv. Dra gärna igång hunden i hög energi, försök samla fokus och sen gå in i startbubblan. Lyckas ni hitta rätt? För många av oss ser det nog snarare ut så här. Att man har hunden lös och gärna med en leksak eller annan belöning i handen som hunden är väl medveten om finns. Allt fokus är på dig och viljan att köra tillsammans.
Men blir det likadant på tävling? En annan viktig aspekt i starten är förstås hundens perspektiv. Jag föredrar att sätta hunden i linje så att den ser hinder 1 och 2. Och här kommer vi till nästa moment. Och det är att lära hunden att söka starthindret. Ja, lite peklek helt enkelt. Jag vill vara trygg i att hundarna alltid hoppar oavsett sin vinkel och avstånd till mig. Har den linje mot rätt hinder och min energi så ska det inte hända att hunden springer förbi. Jag tränar från olika vinklar och med olika avstånd. Jag hjälper Boos genom att tydligt peka på hindret. Och jag står inledningsvis ganska still när jag tränar det här så att jag inte stör hundarna med min rörelse. Sen lägger jag på det successivt så att vi gör starter i mer och mer flyt och fart. En annan detalj är att starta hunden långt ifrån första hindret så att den har chans att accelerera upp i bra fart när tiden går igång. Och en sån hund har ju fördel mot hunden som kanske startar med stillastående och behöver göra sin acceleration mellan hinder 1 och 2. Här ser vi det från en annan vinkel. Tänk på hundens linje och även på förarens riktning. I starten så vill jag att hunden tydligt ska se vart den ska för att vi ska få så bra flyt som möjligt. Och har jag möjlighet så brukar jag även viska lite till hunden i starten. Ska du hoppa, genom, hoppa, hoppa, genom. Ja, jag inbillar mig att hunden kan sikta lite mer från början och att det känns lite övertydligt om vart vi ska. Och även här testar vi såklart olika vinklar, avstånd och varianter för att bygga på kunskapsbanken med verktyg för starter som kan komma på tävling. Då var det dags att sammanfatta det här avsnittet. Kom ihåg att jobba mot rätt målbild och boosta hundens attityd och trygghet för starterna. Det är inte helt ovanligt att se frustrerade hundar och nervösa förare, men det här går att träna bort. Kom ihåg också att starter kort och gott handlar om 3 moment. Förståelse för stanna, när man får köra och att vi ger allt från första steget. Trygghet och attityd med intränad kommunikation så att hund och förare förstår varandra. Tack så mycket för att ni har tittat.